beskrives var man som kan bära vapen och icke av ålder och sjuklighet är därtill åtjänlig, för att indelas i fyra kårer av jägare, artillerister, lätt infanteri och pikförare. 1986. 175 år efter att viceamiral Rudolf Cederström skapade Gotlands nationalbeväring. Hundra år efter att riksdagen beslutade att omdana nationalbeväringen till I-27. 1986. 50 år efter att I-27 halverades till infanterikår och fick beteckningen I-18. 1986. 42 år efter att P1G kom till Visborgsslätt. P1G som 1963 slog samman med I-18. Då I-18 omdanades till pansarregemente och fick beteckningen P-18. 1986 på stranden i Grötingbo. Här landsteg ryssen år 1808, vilket starkt bidrog till nationalbeväringens bildande 2 år senare, 1811. I år, den 27 september, startar här P18 firandet av nationalbeväringens tillkomst för 175 år sedan. Regementet I-27s tillkomst för 100 år sedan och omdaningen till I-18 för 50 år sedan. Den här budkavlen i Vodiskos spår till landshövdingen i Visby. Ja, just det. Lycka till. Fyra och trettio.
stora nöjet att härmed inbjuda er alla till vårat 175-årsjubileum vid Gotlands regemente på Visborgs slätt. Väduren är också regementets maskott. Och vi är extra stolta över att P18 är det enda regementet i Sverige som har en sådan egen maskott. Väduren heter Harald och står här till vänster om mig. Till höger om mig står en annan maskott om man så vill, nämligen en av de stridsvagnar modell 37. Som ingick i det första stridsvagnskompaniet på regementet. Den vill påminna oss om vår samhörighet med alla de som påbörjade det mödosamma arbetet för ett 20-tal år sedan att utveckla dåvarande Gotlands infanteriregemente till det effektiva pansarförband som det är idag. Thank you.
tillsammans psalmen 169, den första och den tredje versen.
Degerfors, och han har inhandlat en bak, och han har också varit och hämtat lite äpplen hemma hos Bergås. Ja, där ser man hur det kan gå. Kom ner om ni. Hallå, om allihopa. Vad ska ni ha på där? Det är bara sena. En bakkex med den. Okej. Mima, mima. Vi ska söka för tag i en stor hit. Har ni testat trafik? Ja, jag ska finna det. Jag har inte kommit in här någon. Den sista här, det är tre delar i. Man ställer in avståndet där i spetsen. Och så är det en 100-150 meters mellanrum på de här tre delarna som man täcker med rök. Det här är ju anfallsgrejer alltså, som används alltihopa. Röken är ju liksom att täcka reträtter och sånt där. Thank you.
Mina damer och herrar, jag hälsar er välkomna till den här stridsövningen. Kungliga Gotlands regemente ber att få presentera jubileumföreställningen av krigsspelet Slaget om Visborgsslätt. En dramatisering av pannbågsstormakten och pansarreglementet för pansarbataljon. Spelet har under rubrikerna stridsvagnskompanis och pansarskyttekompanis anfall med understöd av artilleri mot nyligen luftlandsatt och landstigen fiende. Ett exempel på avvärjning av ett fientligt invasionsförsök i samband med överraskande anfall med kraftsamling till Visbyområdet.